Oj, sorry! Vad vitt du vill du med? Suck a penis! Så ett alternativ i den här situationen skulle kunna vara att sätta ner den här bomben. Vad gör du då? Det är inte bomben! Oj, jävlar. Alvin, jag är nu bara. Han bara spelar unge. Vad fan hände? Så vit. Vad gör jag? Jag gick på bara och sitta. Jag fucking lovar om jag förlorar på grund av den här jävla loading sekunden så är det inte där. Han trodde att han skulle hide. Och sen bara slup, slup. Jag kan hide. Slup, jag kan nu hide. Slup. Vad säger du? Tror du att du börjar tappa lite bjärns eller? Det måste vara en av de bästa down-sakerna jag vet. Öva pistoler under här. Run. Vad gör du? Absolut. Vem var det som flyttade mig? Det var jag. Varför? Nej, det är inte så jobbigt. Så fast. Great flash. Ser du? Två skott. Två. Ha! Jag kollar ju till och med! Nice. Nu spelar jag ensam mot två efter de har lagat tre. Tre gånger har jag... Okej. Då var ju pippeli. Buss. Han är ju... Vad? Alltså, vittu jag hatar den här men han är ändå bra. Han är så dålig. Det är så jävla set. Så du har en lätt klutsch. Pikarna kommer komma. Jag har nog låtsas som att du catchar. Ja, du låtsas. Det här var det. Jag är för lätt. Det är så jävla död. Okej, jag äter och så kommer jag med en halvtimme. Nej. Men jag ska kunna göra om du ska haft lite. Ja. Oj, vitt du har haft en nocco i frysen i typ två timmar. Oj, satan! Alla, mamma! Mamma! Är du? Var är han? Efe på site, tror jag han gömmer sig på site. Ja. Efe har... Another one! Another one! Alltså skoja! En och en! Ja, nu visste jag, vi vill ju låsa det här game. Ja, jag har inte varit med någon av det. Hallå! Pushar han! Naja! Och vad hjälper ingen med? Den har pushat förbi dit mot vår spån. Vitt och berg. Vad kom det in? Du kom
De bara sådär perfekta, jag sprayar på det, bara pung, får några kulor ditt. Men fitt av CP! Shit, vad jag nickade fint ändå. Crouch. En har ett Jag kommer ut secret. Han är röd. Får han är bomben nu? Orange. Ja. Det är A-clear, A-clear. Ja, A-clear, A-clear. Är död du utanför. Han död. Va? Hoppar du ner? Jag missade han, det ledde ju med Millie. Alltså vad håller ni på med? Vad gör ni? Jag är alltid i mitten. Albin Dubberg. Alltså jag måste nog... Alltså jag måste nog finnas nå... Vad heter det? Så att spjuta i magan på det.